For er Patrick Hansen, kan du börja med att fortælla lyssnarna om dig själv? Ja, jag heter Patrick Hansen och jag är 23 år. Kommer jag att vara här i uppvuxen. Flyttade till Havnar i 2016 för att pröva också nytt. Och sen tar så där bara ganska en vid, så att säga. Ja. Så säger du att du är 23 år gammal. Har du ganska skola eller så? Tar vi så rätt nu? Ja, jag är en student i HV, eller Porsche right där. Jag ligger i HV, ja. Jag är en studerare och arbetar så i ett halvt år och två år. Ja. Hver av alla någon damer där bästa spela och hur vill du beskriva dig själv som fotbollsläggare? Ja, jag damer bästa spela i alla öppna nu, men från fyra och tar jag spelat mig inne och vankor så jag vet jag inte runt av alla någon, men ändå speciellt på positionen där så han jag öppna kan nu och är ganska en vill typ av alla någon och nog få snacka ganska sitter riktigt om det och hur man är av alla någon, men jag vet man var bara tack tack som man för och tog jag så åtta för tag man ställer och gör och när jag gör ner allt det så där man är väl inte för så två personer och jag en akkurat kan så grej jag lyssnar inte fram till en ischlag som fotbollslagare är inte då valde skifta till KI. Ja, jag spelade vi TP till ja från till flottle för jag i 2001 och till 2013 så tar vi så ett år skifte i SSO då att jag tog där. För att det blev ett år tog där och försvann till AP 16. Skiftade till B6 och Sajjan och så får jag till norra i 2018. Og det var jo, det skulle jo være drømmeskiftet med akkurat kommet igång til karrieren ta og akkurat fyllt i 22 år, og det skulle bare være drømmer faktisk, men det var hver sin tur da man fikk en skia og så kom man kjørte fyrir kjatter og ja, det var så danset man. Ja, så det var en lusen dropp og nyer her i norra? Ja, det var mer nyer enn opp alltid, men man kom så fyrir kjatter og spekler og fikk noen chanser, men ja. Du så valde kom att till följer och du valde komma till KOI. Hur valde du nettopaskriva under Sopnala vid KOI? Ja, jag bestämde mig för att komma att till följer och ta handlade nog om att få en vänner som tror på mig och vill ha mig innan livet och gav mig något avbud. Och ta allt jag mycket han gör det då han tog sig med mig och så jag följde att detta var det naturliga att välja att göra. Ja. Hva damer tar jeg være i KOI, og hvordan er det annerledes enn Erastan to være? KOI er et stort spil i følgen, og det er fantastisk folk rundt om fjellet. Vendinger tar med, og alt som KOI er noe som ikke opplever før. Hvordan er det fyra mannslig vending hver jeg før, og Erastan her og der bare være en tveir, en tveir, tjutjør, og så vil jag opp og nyer, og jag skiftar om med alltså till oss. Allt är bara fantastiskt här norr. Ja, och omstånden kring kvällen, vad heter det? Omstånden är det Oskarn är det bästa i färgen, tar man säga. Och nu får vi över kvällen Europa Gold Center till nästa år. Och det är bara SD måste du bättre kvart år allt. Ja. Du spalte som du säger att skiftar för AP till 2016. Här tog Östens skorra ett mål ut och tillsiktade distan mot KOI, som var vitlig att göra att KOI inte vann FN. Var det för att göra det gott att du tog nog tjej två mål för KOI mot AB? Nej, det var inte något jag också gjorde som så i distan, men man är ju hörsta syndrom att man får till KOI nu och man tog FN med ifrån dem. Det var en parser av Duelino som tog FN med ifrån dem, så vana kan man bara göra det gott att du gör. Ja, bra. Och i 2016 här hittade jag rätt så gott Arup 60. Du tjejtade 16 mål i B-spelten. Först vart mål vinner han Kina Laval som blev toppskytt i ett Arup. Alltså att du där titeln vi har, nu tar vi KOI. Ja, det sätter mig inte personlig mål som så faktiskt, men vi har också mest om livet och kom igång dator som läggare till många skatter. Och, men man är alla bara till malen ställer sig alla bara så till svärsälska eller men och kan en annan Alina som ligger nummer ett i löten och han är ju en fantastisk läkare och visst är han så jag är glad att han ska räkna. Ja. Vad är det gärst du så att du inte tränar eller spelar dist?
Jag starvas ju i Balslöv och här arbetar jag 4-5 timmar om dagen. Och annars så slapp jag bara av och testa allt roll och vänja och då i Kjolvor inte och annars så det är bara helt roligt. Ja, man säger att Kaj och Östen Gjörsta sin mor på sjur att till dem sitt här morgonvänjning mycket det är. Vi plejer då att vara till det här. Ja, jag finns ju mer fru ikvän onsdag för att komma några att träna 2-5 dagen så det är bara fantastiskt att fälla någon och kunna bjuda till att lägga det. Ja. Hvis vi får lyssna ut i Høyme, hver en lige helst du vi ut i Høyme, og hver en leikere er damer der best? Ja, jeg vet ikke om man skal si hver lige melder vi akkurat nå, det er ganske ikke godt, men det er Liverpool, og han best leikere, eller at han leikere vi har dømt best, altså alt det til Steven Gerrard, han er alltid vært min store firmynd. Ja, så er det også vi, jeg tror ganske ekstra familie, vi er en gammel legend her i Fargen. Hvor passer det? Ja. Ole Johansen, han är pappa-bärsmöjn och han har ju flest kampar landslinjen till Frovot och Givor och till EU. Kom ju med fotbollsfamilje och till bara äkta dagskommet till fotbollslur. Tack för det, Patrik, och jag vet inte vad jag är kvar. Så, tack.